jag fattar att det är han. Ta det lugnt bara, vi kör som jag sagt. Och då betala. Fan, han säger att vi måste pröjsa. Jag har aldrig betalat för att gå på museum. Du, Peter säger att han har aldrig pröjsat för att gå på museum. Vad har du varit på för museum? Nej, okej. Ta det lugnt, vi skyndar oss. Kom igen. Leksaksmuseet, hur bra du är. Tjena. Hej. En vuxen, tack. 45 kronor, tack. Jag har inga stålar. En vuxen och ett barn. Men gränsen går vid 12 år. Du vet, här inne så är han här som en 12-åring. Det blir nog en vuxen ett då. 90 kronor, tack. Tjena, tjena. Vad bra att du kunde komma. Ja, tack så, tack. Vi knallar upp på mitt rum så. Okej. Okay. Kör på det. Ja, som jag sa blev styrelsen mycket oroad av din rapport. Ja, det har ju varit en hel del spektakulära inbrott de senaste åren. Och ser man det internationellt så är ju faktiskt den här sortens museer som drabbas allra värst. Visst. Och med tanke på så. Vår kommande internationella utställning så har styrelsen äskat pengar för alla dina förslag. Jaha, oj, alla? Ja. Ja, det var ju ett bra beslut. Tekniska investeringarna är ju i stort sett en engångskostnad. Förslaget att inrätta en fast tjänst som säkerhetschef är ju en rullande kostnad, men jag räknar på det och det bör rymmas inom våra ramar. Ja. Frågan är bara var man hittar denna person. Ja, det är ju inte helt lätt. Ärligt talat så känner jag inte till många med de rätta kvalifikationerna. Tusen har jag tänkt föreslå dig. Ja, alltså jag vet ju att du är frilans med egen verksamhet och att det kanske kan kännas svårt att ta en fast tjänst. Det blir ju ett annat ansvar också, men vi är beredda att kompensera för det i vårt lönebud. Ja. Det luktar de mycket också. Ja, gör det. Ja, men tänk Ulla kom fram och säger själv. Det måste ju vara en sån här mode för det. Fan vad töntiga de är. Mm. Lärkläder. Har du pucken? Skulle vi inte spara den till nyår? Vi måste se om den funkar. Vi är nya. Många har det bättre på kaféet. De är inte ens i minnen. Här. Bra. Jo, förra året. Nej, det var bara en lilla björn. Lilla Claes! Jag vet att det var du! Det kan noll visa. Det här är Roland Ström, vår nya säkerhetschef. Tjena. Han har några rutiner som han vill införa. Hej. Tjena. Ja, från och med idag så dubblerar vi antalet vaktrundor och sen måste vi dessutom ha en man utposterad i utställningsrummet hela tiden. Tills vi får vår nya utrustning. Och det börjar vi med nu. Omgående, ja. Vilken jävla sprätt. Ja, vad ska vi med en chef till? Och ny utrustning, va? Ska man stå där och hänga en hel vecka då, eller? Vad är det för utrustning han snackar om? Kameror, rörelsedetektorer och sånt där, antar jag. Det verkar som han fick jobbet. Bra. Då hade gubben rätt då. Va? Skit i det, du. Alltså, det verkar som han fick jobbet. Det kommer vara dubbelt så mycket vakter där som innan. Ja, så ska de få dit en massa utrustning. Bra. Och då bra, vi är ju chanslösa nu. Nej. Ny utrustning gör att de blir självsäkra. Och så slappnar de av på vaksamheten. Börjar den dessutom att krångla så tror de att det är fel på deras nya prylar. Och inte att det är vi som är på väg. Kunde inte bli bättre. Det är perfekt. Ja du, slim.
Jag vet inte, alltså. Helt seriöst. Vi tar Historiska museet istället. De har världens jävla guldskatt. Ja, eller myntkabinettet. Det finns hur mycket stålar som helst där. Hela branschen snackar om att det är bara att knalla in på de där ställena och ta vad som helst. Ja, nu håller ni käften för ni är jävligt barnsliga. Det är leksaksmuseet uppdraget gäller, okej? Okay? Bra. Nej, nu måste jag chilla vidare och jobba. Jag hör av mig till er senare.